Jag fikar med väninnorna och vi unna oss varsin liten makaron, det fotades förstås. Men Linda lade ut en bild på sitt Instagram där min dubbelhaka ut ur blusen tittar fram. Mina tår, mina tår, i tusen är jag trampar med på mina tår. Linda som har tjocka lår ska vara försiktig med att trampa runt på andras tår. I ett program på TV såg jag Kakan Hermansson. Hon snackar massa skit om män och jag är ju en sån. Så jag gick till datorn min och rastade ner ett mejl. Din feta, fula, dumma ko, du är som jävla fail. Mina tår, jag tusar ner och trampar med på mina tår. Du är en jävla fucking hår som trampar runt på andras tår. Vi gick på staden med vårt barn och träffade en vän. Tror ni att han frågade, jaha, vad heter hen? Nej och nej, han svarade plumpt, jaha, vad heter han? Bara för att vi klätt ut vår dotter till en man. Mitt jobb det är att sprida helig faders tradition. Att han blir kränkt om här i kyrkan kvinnan tar sitt ton. Jag är en man av Gud som vill allt gott för vår planet. Jag sprider fred och kärlek tills du skändar vår profet. Mina tår, ge fan jag trampar mig på mina tår. Och ritar du profetens tår, en fatwa på dig förestår. Jag träffar Felix Hängen på ett glammigt branschgalej. När 2 år senare vi sågs, han mindes inte mig. Jag tittar mig i spegeln, tyckte jag blev lite tjock. Så jag skrek till spegeln att nu får det vara nu.